Hej! Välkommen till Sailing Vessel Heart of Gold. Vi har kommit en bra bit på vår resa in i Biscaya och vi ligger nu i Les Sables d'Olonne. Vi har en sista anhalt kvar innan vi tar en paus i seglandet över jul och nyår. I förra avsnittet tillbringade vi en hel del tid i La Trinité-sur-Mer. Vi såg häftiga båtar. Det blev lite båtfix och förberedelser för fiske. Det blev också några riktigt fina matupplevelser innan det var dags att lämna La Trinité-sur-Mer för att gå mot Les Sables d'Olonne, som vi angjorde i mörkret efter en riktigt fin insegling mot hamninloppet. I det här avsnittet blir vi anvisade vår plats i hamnen. Vi får ligga vid den klassiska Van de Globe-bryggan som är utgångspunkt för den episka ensamseglingen jorden runt. När vi väl kommit på plats har vi onda aningar. Har vi kvar någon propeller eller har den ätits upp av elektrolytisk korrosion? Vi får undersöka saken. Vi lär känna staden och stränderna i Les Sables d'Olonne, samtidigt som vi tvingas åtgärda problemet med läckströmmar i hamnen för att rädda vår propeller och annan metall i och under båten. Vi får också tillfälle att titta ner i den första vinnarbåten av Van de Globe Race som vann 1989. Riktigt häftig upplevelse. Prenumerera och gilla gärna avsnittet. Också kanon om ni vill hypa. Pia ska upp och fixa lite gnissel. Fändergnissel. Det blev en lång dag igår, men nu är kaffet på här. Nu ligger vi här i Les Sables d'Olonne. Olonhamnen. Vi la oss här vid en ponton igår, så vi får gå och prata med hamnkaptenen här sen. Se om vi ligger på rätt ställe. Då har vi varit och betalt hamnavgiften här i Les Sables d'Olonne. Pratat med hamnkaptenen. Så nu ska vi ligga här en månad. Det går på 439 euro. Då ska vi ligga på Van de Globe pontonen. Så det är ju klassisk mark. Det känns häftigt. Pia håller på att rigga lite här. Här får du den. Ska vi bara dra upp kamerorna och lite sådär, så ska vi ta och flytta oss. Är den på eller? Den är på, ja. Kanske ska vi sätta den på den. Får du kvar den som ett litet spring eller? Ja, den blir bäst, ja. Jag släpper helt här fram. Ja, Och den är helt lite lös. Slak. Jag tar den här bara. Passar också på att kolla kylvattnet när jag kastar loss. Och den ska jag ha här fram sen, så den kan jag få. Ja. Varsågod. Swed. Det kommer förbi några fransmän som pratar med oss en stund. We're moving, so we're gonna stay here for a month. And after that, La Rochelle, and then Spain. Yeah, Spain. Yeah, oui. De är lite nyfikna på vad vi har för planer. Själva har de en katamaran och precis kommit hem efter en 7-års resa. Tar en kulfänd i reaktorn som vi kan backa mot när vi har spring på bryggan. Oui. Pia släpper förtampen. Jag lägger back så att stäven går ut. Och sen är det bara att gå framåt. Och så har man bara en liten ögla som spring, så går det skitbra. Sån här borealis. Nej, inte något annat. Det är en ovni. Ovni tillverkas i Les Sables d'Olonne. Så det fanns en hel del sådana vid bryggorna. Ja. Det är lite enklare när det är ljust. Betydligt.
Det är här de har alla intervjuer med dem, vet du, när de ligger innan de ska... Jaha. Jag har lite, det finns lite på YouTube man kan kolla på. People who could potentially win this race. As you can see, we're on the move again. You've got more boats are coming through, making their way to the offshore. You've got... Det är gött med stabila bryggor. Ja. Så ligger man här ute. Ja. Eller så ligger man här ute. Här. Ja. Här är en. Där ja. Det är gött ju längre in man kommer. Ja, fast bommarna blir ju kortare, va, eller? De är ju görstora. Han sa att det spelar ingen roll, så. Jag tänker det kanske är lite mer trafikljud och så här. Den är lite kort, den bommen. Här då. Den är också kort. Ja. Den är jättekort. Antingen är du längst in där då. Ja, just det. Längst in. Ja. Eller så är det där ute. Vi tar längst in. Vi börjar där. Ja, Vi kan ju se, vi kan ju flytta på oss. Jag tror vi backar in då. Shit vad nära. Nej. Här då. Om du går hit. Propellerverkan gör att akten går ut från bryggan när man backar här. Ja, du hade den där. Så. Det är därför vi inte kommer så tätt intill. Du får gå och sätta fast den. Ja. Så där, då sitter vi fast i bryggan igen. Det här blir vårt hem i en månad. Jag vill inte ha den i vattnet nämligen. Så. Ska vi se, jag ska bara dra bak oss lite. Bra. Fin båt. Lite liten bara. Ja. Då ska vi se vad vi ska fixa här under tiden. Dels så börjar vi få lite skav här från ankarspelet. Så där måste vi plasta och sen lägger vi på lite skärbräda Ikea. Och sen är den här kära ankarrullen då, som är för liten. Så vi ska tillverka någon form av mellanlägg där. Vår kära lazy bag drog vi sönder, så den måste lagas. Och sen har vi gjort ett hål i bimminen här och skavt mot akterstaget. Så det måste vi fixa. Och sen ska vi ha ett fäste för vår Starlink. Jag tänkte sätta där uppe. Så den antennen, den tar vi bort. Och så sätter vi ett Starlink-fäste där istället. Vi ska ha 2 antenner högst upp i masten istället. Och sen har vi spridarskydd som ska upp nya. Vi ska ha upp en ny kabel. Det ska ju sitta en däcksbelysning uppe i masten. Som inte sitter där nu då. Så den ska upp. Den ska sitta strax under lanternan. Där finns det hål och uttag för det. Och så måste vi dra kabel dit också då. Sen ska vi göra en liten riggöversyn. Framförallt så ska vi släppa på vant och stag och fätta in vantskruvar och så då. Så att de är schyssta. Och sen läcker det någon av genomföringarna här.
till Mazda, så det ska fixas. Bort med allt silikon som är där. Jag vet inte vem som kör på silikon på sin båt, men det är no-no. Ja, vad är det mer? Det är massor med mer grejer, men nu kommer jag inte på något mer. Livflotten ska väl packas om. Den ligger ju här nere. Vi ska ha ett spöfäste någonstans här, tänkte jag. Ja, det är lite små grejer. Det blir säkert mer. Vi fick några rejäla överspolningar på sista etappen till Sable d'Olonne, så det är skönt att spola av båten med färskvatten så det blir av med allt salt nu när vi ska ligga ett tag. Helt fullt med någon form av manet. Det var här vi låg i natt. Det ser verkligen som en blandning mellan bläckfisk och manet. Och så har vi gått bort dit borta. Så vi ligger allra längst in där borta. Nu kommer färjan som går här. Och långt där borta har vi inloppet. Det var där vi gick in igår kväll när det var mörkt. Lite första turen här i Le Sable d'Olonne. Nu ska vi gå bort till kyrkan. Sen ska vi hem och käka lite och så ska vi över på andra sidan hamnen och se vad som finns där. Det är jättestor skillnad på byarna här jämfört med Bretagne där allt är byggt i sten. Det blir helt andra färger. Här har vi alltså centralgatan i Le Sable d'Olonne, Rue Centrale. Och den ser ut så här. Under resans gång så har jag haft en magkänsla som har vuxit sig starkare och starkare. Vi ligger mycket på landström med den här båten. I princip varje natt i hamn. Vi har varken galvanisk isolator eller isoleringstransformator på båten. Vilket gör att krypströmmar kan få ganska stora konsekvenser på propeller och andra metalldelar. Börja med att försöka doppa en kamera för att se om man kan se något. Men det är för grumligt vatten. Det är bara att hoppa i. Men först blir det en tur på stan. Nu är det raka vägen ner till havet. Skönt med en liten tur. En jättefin strandpromenad och vackra stränder runt Sable d'Olonne. Härligt. Här bor vi. Ja. En månad i alla fall. Sable d'Olonne. Ja, det kanske stannar längre. Långt ut på stranden står en staty av Ulysses. Ja. Det blev några riktigt härliga timmar ute på stranden. Bara ströva omkring och se sig om. Så vackert. Jag har suttit och käkat lite och så börjar det dra in ett litet regnväder här. En front. När regnet är med sig var det dags för att åka och tvätta. Vi provade det nya tvätteriet några 100 meter från båten. Det här är ungefär som Hollywood fast segling. Så här har vi de olika, jag tror det är vinnarna. Pascal de Gregorio, 158 dagar, 2 timmar och 37 minuter. Det är mycket segling här. Och det är inte bara vinnarna utan samtliga deltagare som är med på muren. Och det är som en tidslinje på den här muren. Så det här är den första plattan från 2024, 2025. Och då var det 64 dagar, 19 timmar, 22 minuter. Och sen blir det bara längre och längre tid då. För att ta sig runt. Så här har vi alla lirarna här. 74 dagar, 75 dagar, 76, 77. Och sen här borta så har vi 163 dagar. 1 timme och 19 minuter. Och där kommer fiskaren in. Lite orolig för vad vi ska hitta, men nu är det dags. Dags igen. Propellern ska kollas. Då ska vi se hur det ser ut. Offeranåderna har gjort sitt jobb. Den ena är borta helt. Propellern ser ut att ha klarat sig någorlunda. Men det är tydligt att något måste göras. Har vi någon propeller kvar då? Ja. Hur kostar det ut? Nej, det är en del havstulpaner på den nu då. Ja,
Ja, men den vittrar inte sönder. Jag ska se, kolla lite till. Lite, vad märker det? Dags att tvätta vattenlinjen då. Ja, man ska lyssna på sin magkänsla. Det här kunde gått riktigt illa om det hade fortsatt. Då hade vi inte haft någon propeller kvar om några veckor troligtvis. Ja, Norden har gjort sitt jobb i alla fall. Det är nästan borta alltihop. Ja. Ja. Ja, den ena nåden är borta helt. Och den andra som sitter runt axeln är ju halva borta. Så det har ju tagit på det alltså. Ja, ska ut på lite uppdrag idag här. Försöka få tag på en isoleringstransformator. Eller en skiljetransformator. Det är ganska mycket krypströmmar i den här hamnen. Så vi vill inte ha på elen i onödan. Sen är det lite så här med, verkar vara med franska båttillbehörsaffärer. De har ingenting på hyllan liksom. Så jag måste beställas. Och nätbutikerna har ju inga datum och sådär på leveranstid. Så att, ja, det är lite utmaning. Vi varvar båtfixet med utflykter och lite studier av olika varelser i havet. Ja, det är svårt att göra det här rättvisa på video. Men får bli ett litet smakprov i alla fall. Det är söndag så det får bli en cykeltur till havet. Det är mycket folk i rörelse. Surfarna börjar göra sig redo. När tidvattnet kommer in så kommer också vågorna. Det är så fint. Det är så varmt. Vattnet kommer längre och längre in. Så en härlig dag. Pia är på manetjakt här. Ska vi se vad hon har hittat för någonting. Oj, ja. Det här är en jättestor manet. Så fin. Den var rejäl. Jag har varit ute på lite promenad här, sträckt på benen mellan allt YouTubande. Man ser verkligen att det här är seglarmäckat. Väggen där borta, det är alla Van de Globe-hjältar. Det är lite coolt. Här ligger lilla Bettan. Ja. Nu har vi dragit upp solpaneler här för att inte behöva ladda så mycket från landström då, tills vi har fått vår skiljetransformator. Eller isolertransformator. Och sen var ju anoderna ganska slut så att jag har skickat ner en extra anod som har kopplat till motorblocket. Så den hänger där. Så nu kör vi en kabel rätt in bara och så har vi en CTEC-laddare som går direkt på batteriet och den är ju galvaniskt isolerad. Så det gör att vi inte får ut några spänningar i båten. Så vi kör den laddaren och så kör vi med lite kokplatta och Starlink och dator och så direkt på den 230 som vi har dragit in i båten då. Utan att koppla in den i båten. Så det är lite kablar här och där. Får man väl säga. Jag älskar kablar. Visst gör det. Och så har vi dragit upp solpanelerna då som vi sa här tidigare. Så att vi har kabel med extra landström. Och så kör vi in den om du lyfter på kuddarna där lite. Så kör vi in den där så länge då. Lite provisoriskt. Och sen har vi kabeln som kommer från anoden. Som går till motorblocket. Den har vi också dratt väldigt provisoriskt. Så den går in via ruffluckan här och ner i båten.
och sen in i motorrummet. Så ja, vi har extra noder då. Den kommer att sitta där tills vi har beställt noder. Och sen har vi beställt en transformator då, som kommer på torsdag och idag är det söndag. Så det blir lite sådär spännande tag. Nu börjar det. Ja. Jag preppar lite här på Heart of Gold för söndagsmiddag. Det blir en fransk potatisgratäng, en rejäl köttbit och en underbart god tomatsallad. Det blir nog fint och ett litet glas vin på det. Perfekt. Ja, idag är det måndag morgon. Det blir lite jobb den här veckan och nästa för min del. Nu går jag runt på bryggan lite och kikar. Skapligt ny Beneteau. Jag håller på att iordningställa den här. Det finns en hel del firmor som färdigställer båtar och det är många båtar som passerar förbi här. Splitter nya. Roligt att se. Sen har vi våra kompisar under bryggan och våra på bryggan. Det är ett populärt ställe för fiskare. Fick beställt transformator från SVB i Tyskland. De hade en på hyllan som de kunde leverera ganska snabbt. Det är 25 kilo transformator här. Gick inte att uppringa med mer än 2 veckors leveranstid i Frankrike. Lite märkligt. Nu har vi den i alla fall. Skönt att hinna installera den innan jag ska iväg på jobb nästa vecka. Vill inte lämna Pia själv i båten utan ordentlig ström. Här har vi grejer det. Helvete vad vi kommer att vara baktunga. Men det väger ju upp hur ny ankar då är för oss. Här ska vi öppna transformatorn här. Se hur den ser ut. Är du klar snart eller? En kvar. Ja. Det var lite charmigt när det är något annat. Ja, men det blir inte roligt att lyssna på. Ja, det är lite utmanande att vara på en båt. Matlagning och videofilmning samtidigt. Funkar rivjärnet? Jag ska ju steka. Jo, men det gör ingenting. Men... Funkar rivjärnet bra eller? Ja. Då ska jag hoppa ner i min på mitt favoritställe. Ska jag ner i min favorithål. Återigen. Det här börjar bli min man cave. Ska jag ta den lite? Ska jag visa vad jag gör? Så här. Nu har vi fått transformatorn på plats. Ström in är inkopplad. Vi har ingen kabel i då. Så vi ska koppla brygga här så vi kan sätta dit en jordfelsbrytare. Och så ska vi preppa en kabel ut. Så att vi kan sätta på locket här och stänga. Och sen är det bara att dra på en jordfelsbrytare imorgon. Så det är klart. Koppla ihop det med den här kabeln som är ström in i båten då. Så den här vill jag inte ha in där för då har vi ingen jordfelsbrytare. Så att ja, det går väl framåt. Ingen ström alls redan nu då? Nej, jag inte om du inte sätter i den kabeln som ligger på sidan. Nej. Jag försöker inte göra det. Ja. Du har locket. Snart. Jag ska sätta på en liten jumper cable här också. Mellan J21 och J33. Nu kopplar vi ihop dem. Kanske kan tyckas vara lite overkill med en transformator. Samtidigt så ligger vi mycket på landström och det är skönt att veta att båtens elsystem är separerad från landströmmen. Fin solnedgång. Klockan är, vad är klockan? Klockan är 5, det är fortfarande lite ljust. Jag tror det är ljusare än vad det är i Sverige i alla fall. Jättefint på Van de Globe-bryggan. Vi har varit och handlat lite jordfelsbrytare och andra grejer. Så att vi får kopplat in det. Klockan är 5:30, ja. Så nu blir det lite meck om det blir idag eller imorgon. Det har regnat lite på förmiddagen. Så jag har suttit och youtubat. Men nu är det dags att ta sig ner i hålet igen. Vi ska göra sista insatsen. Koppla in isoleringstransformatorn som jag köpt här.
Så nu är det bara att krypa ner igen. Det ska bli gött att få det på plats. Och sen efter det så ska vi lurra lite grann för att dyka ner och sätta in nya nåder. Så det är väl planen då. Men nu ska vi ner här. Jag bara plocka upp lite grejer så att det blir lättare att ta sig ner. Vi ser om vi kan få den på den då. Så där, skönt. Då är transformatorn inkopplad och klar att användas. Sen ska bara noderna på. Fick köpt mig en neoprenmössa på Decathlon för att inte få brain freeze när det dyker. Så där, då har vi fått på den lilla noden i mitten på propellen. Då ska vi bara ha bort de som sitter på axeln också. Där finns det lite kvar i alla fall. Ja, vi är på väg på lite uppdrag här. Vi ska åka till Nantes och så ska vi flyga till Amsterdam och sen vidare till England. Under tiden får Pia roa sig med turer vid havet. På engelska kusten en liten stund här för lite jobb. En vacker morgon, det är kallt, snöat lite. Men ja, det är riktigt fint. Här vi bor på Kingsway Hotel. Vi har hamnat i Grimsby som var Englands största fiskehamn när det begav sig. Äntligen lyser solen. Det var frost i morse och riktigt kallt faktiskt. Men nu är det varmt och skönt, blåser och jag ska cykla iväg och se om jag hittar en kupéfläkt vi kan ha i båten. För att det är som sagt riktigt kyligt. Fiskarna står i mitt sällskap. Då var vi framme på Ilium, det stora köpcentret. Sen vi hittar en värmefläkt och kanske något annat kul, vad vet. Idag har jag varit på tur och köpt en värmefläkt. Äntligen! Och det är så varmt och gott. Sen har jag även köpt olja. Så jag ska ha fredagsmys här. Olja in våra kärbrädor. Som behöver en rejäl omgång allihopa. Så får vi se hur det blir. Kör på här. Ja. Natt har det varit kallt igen. Frost. Men nu börjar solen komma upp. Jag hoppas han värmer lite. Det ska bli regn sen så vi får väl se. Under tiden i Grimsby. Ganska grått kan man väl säga. Nu är vi ute och flyger igen. Nu är det dags att åka hem. Då är vi hemma igen. Och taxi från Nantes hit. Vi ser om Pia har somnat. Skönt att vara tillbaka vid båten. Då har vi fått nya grannar här. De har parkerat båten och dratt. Och det enda som är kvar är en liten katt. Det är lite spännande. Hallå pissen. Ja hej. Det finns ju en kattlucka där då. Så han bor här själv. Är det du som kör båten? Ha? Kör du båten? Han vill vi ska följa med in tror jag. Ägarna kom lite senare på kvällen. Skönt att veta att katten inte var övergiven. Nu är det lite tvätt på gång idag. Lite handling. Ligger fortsatt här på Van de Globe-bryggan. 24 november. När solen kommer fram så är det riktigt skönt. Det är underbart. Ja, riktigt härligt. Det kommer en rejäl prom.
Fullt pådrag. Beautiful boat. Vi sprang ihop med en av ägarna till båten. Han bjöd med oss ner och titta. Det är riktigt roligt att se. Vi går ner i första Van de Globe-vinnaren här. Inside, there is nothing. No. Nothing, no. Very. Here, the part where he lived. De hittade båten i Venezuela och hämtade hem den. Så de restaurerade den för ganska mycket pengar. That's the winner. Yeah. And when he came back to France, Oh yes. it was like that. And the deck, Ah. it was amazing. So is it wood? Is it balsa? Wood and plastic. Yeah, okay. And water inside. Yeah. And the wood was Rotten. And we change it. Yeah. Inte mycket här. And here, take care your head. Yeah. Food, Mm-hmm. tools, Yeah. and all you need. Yes. for So sailing. just storage. Storage. Yeah. And the first part, only the sail. Sails, yes. It was closed, Yeah. waterproof. Waterproof. And in front there, another part, a crash box. Mm-hmm. It's money. Money, yeah. It's money for breakfast. Sailing is money, Yeah. but this is much more money. Yeah. It's not very much more than yours, Mm-hmm. but it's a house. Yeah. Yes. This This is is the toy. yes. Yes. That's the You difference. can leave it in it Yeah. here. You can do nothing. Yeah. Yeah. Can make a Yeah. spot here. Nice. I have one from here. And you start from here. Jag tar i lite här in i hamnen. Det är första gången båten har lutat lite grann. Det ska blåsa upp mot en 20 sekundmeter. Går det bra? Ja, vi har precis checkat lite. Sitter och jobbar lite grann, kollar lite på TV. Fendrarna gör sitt jobb än så länge. Det är verkligen varierande väder. Dagen efter var det kanonfint igen. Vi tog en tur ner till havet. Solen värmde så skönt. Det är sista dagen i Les Sables d'Olonne, så vi ville göra det mesta av det. Vi tog lite sightseeing inne i byn också. Vi ska ta in vänster här, Lill Penot. Så massa snäckor och grejer här. Alla fasader på gatan är utsmyckade med snäckor. Vissa finare än andra. Det är ödlor här på muren. Ja, okej. Och så är Ronjas favorit här. Sen gick vi ner till stranden igen. Det är ändå där vi trivs bäst. Det har varit en fantastiskt fin tid i Sables d'Olonne. Jag har legat här nästan en månad. Imorgon är det dags att gå vidare. Vi säger farväl för nu. Jag tror definitivt att vi kommer att komma tillbaks i framtiden. Tack för att ni tittade och ha det så fint.